Tack så mycket. <kör> Henrik Sandström heter jag och jobbar på avfallsenheten på Naturvårdsverket. Jag måste börja med att säga att jag är otroligt imponerad av hur väl genomfört det är. Jag har här under två dagar och lyssnat. Det var superintressant. Så tack för det och tack för att jag får komma hit och prata om det här. Ja, jag ska prata om ett regeringsuppdrag som vi har haft tillsammans med nio andra myndigheter. Sen ska jag prata lite grann om de insatser som vi har tänkt att göra på det här området eh, också. Men om vi börjar med det här regeringsuppdraget som kom till oss i eh, februari förra året. Eh, förstärkta insatser mot eh, avfallsbrottslighet. Eh, och de, det var ju då... Te, t, eh, nio, tio, vi är totalt tio myndigheter. Då. Vi, Naturvårdsverket, var samordnande för uppdraget och Tullverket, Polisen, Åklagarmyndigheten, eh, Kustbevakningen eh, samt fem länsstyrelser eh, gick uppdraget till, så att säga. Eh, och vi genomförde det här gemensamt. Eh, det vi skulle göra var då att ta fram en lägesbild över avfallsbrottslighet. Och det tog vi fram varsin lägesbild på varje myndighet och sen, sammanfogade vi dem till någonting som vi såg som, som vi kunde komma överens om var, var representativt. Sen skulle vi också titta på hur vi kunde värna och utveckla sam, samverkan för att motverka avfallsbrottslighet. Eh, sen ska vi identifiera åtgärder och stärka tillsyn och gränskontroll och identifiera åtgärder för att förhindra brottslighet och förbättra uppklarningen av brott. Eh, det var ju ganska utmanande att jobba under... Vi hade en ganska kort uppdragstid och det var coronatider så ni, och tio myndigheter, så det var, det var utmanande. Men vi lyckades i alla fall. Och, eh, vi har ju då, som, som jag sa med det här med lägesbilderna sen hade vi då workshoppar eh, tillsammans, faktiskt fysiska workshoppar i höstas. Vi, fick en liten, eh, vi kunde, kunde lösa det och det var ju otroligt värdefullt. Folk var ju också otroligt... Upphetsade att få träffas överhuvudtaget, så det var en positiv känsla he genom hela det där. Ehm, och där tittade vi då på, för att identifiera problem och, och åtgärder. Då. Och sen har vi i, under processen då, haft avstämning i referensgrupper. Två stycken referensgrupper. En med eh, näringslivsrepresentation och sen med kommunala tillsynsmyndigheter. Och sen har vi haft samråd då med Ekobrottsmyndigheten Transportstyrelsen, Skatteverket, eh, Brå och... Eh, SKR. Vi, när man ska titta på det här... Så, vi var ju tvungna att göra lite avgränsningar. och sen också När man ska gå in på analysera det här med avfallsbrott så bör man liksom sätta kontexten. När man pratar om just avfallshantering så har vi liksom haft... Vi har en plats specifik del där det är då Ja, men illegal tippning olika former av, som är geografiskt avgränsade. Sen har vi då transporterna. Då finns det avfallstransporter inom landet och så finns det gränsöverskridande avfallstransporter. De här fem länsstyrelserna som, är med i, som var med i uppdraget det är då Skåne, Västra Götaland, eh, Gävleborg, Norrbotten och Stockholm. Och de har eh, ansvar för operativ tillsyn just mot gränsöverskridande avfallstransporter. Eh, de är, det är fem läns, länsstyrelser som är utsedda att, att ha den operativa tillsynen. Naturvårdsverket har en viss operativ tillsyn också i det här sammanhanget. Eh, det an, de andra delarna här, platsspecifik avfallshantering och avfallsansport inom landet... Det, det är så att det är kommun, kommunala tillsynsmyndigheterna under miljöbalken som har ansvar för den typen av tillsyn Så vidare det inte rör sig om en tillståndspliktig anläggning där länsstyrelsen har en tillståndspliktig miljöfarlig verksamhet, då har, då har länsstyrelsen tillsyn på det och då har de även avfallsfrågorna i det sammanhanget. Men annars är det som sagt tillsynsmyndigheterna som ansvarar för eh, avfallshanteringen inom kommunen generellt. Och Varför ser då avfallsbrott? Det, det handlar ju om att det, man ser att det, det finns en hög lönsamhet här. Det är låg upptäcktsrisk. Det är låga straff. Det, det är liksom den... Eh, det är den huvudsakliga orsaken till att man kommer in på det här området. Och när man tittar på statistiken på det här området så blir det lite problematiskt. Det är svårt att se och göra några, dra några riktiga slutsatser från den officiella statistiken eftersom den har inte en... Det finns till exempel inte brottskoder för vissa typer av avfallsbrott. Så att säga, så att man kan inte söka ut det. Det finns avfallstransporter, men inte för... Om det är en, en verksamhet som håller på med avfallshantering och det är otillåten då blir det otillåten miljöverksamhet. Och då blir det, en, det, det är liksom inte en separering. så Då kan man inte se hur ofta det här händer. och så, där. så Man kan inte göra dem, den typen av utsökningar. Så det är ett, ett problem när man ska försöka dra slutsatser från statistiken. och Sen är det också så att i många fall är utkomsten från, från ett brott Mål är ofta en företagsbot, och den saknas i den här statistiken också. Så Då kan man inte se, se det heller. Så Därför var det svårt utifrån statistikperspektivet att se hur omfattande brottsligheten är. Sen är också brottet i sig, i sin natur... Eh, finns det något stort mörkertal också. Avfall dumpas, eh, läggs, tippas illegalt och liknande. Man hittar inte dem. Sen, men polisen säger ju det att... Den komplexa miljöbrottsligheten kopplad till ekonomisk brottslighet kommer att öka. Och det, det, är liksom, det har man redogjort för i många utredningar. Eh. Om man då tittar på tillvägagångssättet i det här sammanhanget... jag nämnde det lite Illegal alltså det är ju, illegal tippning är ju en, att man, ja man skrapar ner fast man gör det i, stora, i större omfattning. Då när vi, pratar. vi gör ju en viss avgränsning i uppdraget. att Nedskräpningsförseelse har vi inte med utan vi tar lite större saker i det här uppdraget. Men det, det är att man tippar saker, man dumpar i vatten. Sen <hör> finns det ju också de här... att man... Startar ett företag. Man anmäler. Att man kan, det finns ett förfarande att man kan anmäla att man ska lagra avfall. och då är det en anmälan som skickas till kommunen. Då kan man lagra ganska stora mängder avfall. Och så har man ett företag och gör det. Sen lägger man anbud på ja, något infrastrukturprojekt eller liknande. Väldigt låga anbud. Vinner det den upphandlingen? Börjar plocka hem det här avfallet konkursar bolaget och så tar man hem pengarna som skulle ha gått till att behandla det här avfallet. Då ligger det här avfallet på en plats. Det blir ofta fastighetsägaren som får ta hand om det. och Kan inte den så blir det kanske kommunen. och I slutändan kanske till och med då staten via akutsaneringsbidrag och liknande. Eh, när man tittar på gränsöverskridande avfallstransporter så är det mycket att man försöker... Man, transporterar, man säger att man, eh, ska man transportera avfall över gräns så måste man ha ett tillstånd för det. Om, eller man måste, måste ha gjort en anmälan och ha ett tillstånd för det. Eh, och då se, säger man att man transporterar produkter. Eh, och man, egentligen är det så att man kanske då, eh, transporterar avfall till tredje land. och liknande. Eh, och det här är alltid en jättekomplex och svår avvärning och, och för tillsynsmyndigheten. också. Vad är ett avfall och vad är en produkt liksom, i vilket sammanhang? Och då, då blir det en bedömningsfråga i de lägena. Men det är ganska vanligt förekommande då i gränsöverskridande sammanhangen. Sen har man också... Eh, att man, man eller säger sig ha återvunnit någonting så att det har blivit en produkt fast det inte är det. Så Det är många av de här sakerna som man, som man tampas med eh, i, i, i de här eh, situationerna med, med illegal avfallshantering. Och det krävs ganska mycket kompetens för att, för att se och, och kunna bedriva den här typen av tillsyn. Så det är utmaningen. De avfallsströmmar som är störst är bygg och eh, Det dominerar. Ytterligare förresten ett tillvägagångssätt att göra sig av med avfall är ju också att man bygger... Man använder avfall i anläggningsarbete. Det finns en möjlighet att göra det. Att Man kan använda avfall i, i, i anläggning. På grund, alltså, och det handlar ju om att vi vill skapa cirkularitet. Och ett avfall kan ju vara väldigt bra att använda som en, som en konstruktionsmaterial. Och liknande. Men många gånger så använder man då den, den typen av förfarande men man använder ett avfall som till exempel osorterat bygg och rivningsavfall som absolut inte är bra att använda som ett anläggningsmaterial. Och sen har man kanske inte heller något syfte med själva anläggningen. Man anlägger en väg som går rakt ut i skogen som inte leder någonstans. Eller bygger bullervallar där det inte behövs bullervallar. Den typen av, av hantering också. Då. Sen har vi också en hel del avfallsströmmar som elektronik, plast och bilar. Det är stora avfallsströmmar vid gränsöverskridande avfallstransporter. Eh, sen är det ju... Ni har alla sett... Jag tror det var nu i morse. Då råkar jag titta på lokalnyheterna. Då var det någon som det blev av med en katalysator. Eh, de här, den här kriminaliteten förändras ju beroende på vad det finns för marknadspris på metaller och liknande. Så att, eh, de här ligorna som är ute och plockar katalysatorer det är ju, det är ju ett tecken på en illegal avfallshantering också. Då. I det fallet är det väl en, en produkt då, som de försöker plocka loss från en bil men sen blir det en avfallshantering i det. Och Vi har ju kopparstölder. Ni har ju säkert stått och väntat på något tåg som inte går. Konsekvenserna är ju omfattande. Det är ju naturligtvis... De miljömässiga konsekvenserna är ju eh, beroende då på vilket avfall som hanteras på den här platsen då, eller som ligger på den här platsen. Så är det ju, då får det skador på människor, djur och miljön, naturligtvis, djur och växter. Och, Förlust av ekosystemtjänster i stil med biologisk mångfald. Du kan förorena grundvatten. Eh, sen är det ju ofta så att de här illegala verksamheterna de har ju inte ens en tanke på att ha rutiner för att hantera det här avfallet på ett korrekt sätt. Så att, eh, det är alltid sådana är det alltid problematiskt med att man kan få självantändning när man eh, lyfter på saker och så där. Att det, Eh, och De har ju, näst, de har ju aldrig någon, eh, några rutiner för brandsläckning i de här sammanhangen. Så tänder man, då, eh, helt plötsligt tar, tar det eld i de här massorna. Och det är ju förödande, för det är otroligt, ofta otroligt svårt att släcka. Sen kan det vara till och med så att de tänder eld på det själv också. Eh, och Det blir ju för, väldigt mycket utsläpp i luft av, av dioxiner och allt möjligt, typ av, eh, alla typer av, möjliga typer av föroreningar. Till det här har vi också då utebliven cirkularitet av resurser. Om man inte hanterar avfallet på ett korrekt sätt så kan vi inte få in det och använda det i, i vårt samhälle på, i, i de fall där avfallet är en resurs. Eh, och så har man ju det här med oskyst konkurrens i avfallsbranschen. Då. De som är seriösa blir lidande. Det är en klassisk problematik. Eh, och så administrativa kostnader för kommuner och länsstyrelser som ska handlägga de här ärendena där man har Upptäckt felaktigheter, förelägganden, åtalsanmälningar. Eh, ta hand om alla de här klagomålen. Och sen kanske också vidta åtgärder för att kanske till och med ta hand om saneringen. Eh, och så har man kostnaden för rättsprocesserna. Och Sen har man ju också ytterligare en sak. Det är en, förlust, en förtroendeförlust för, för miljölagstiftningen. Också. Det, det är också ett problem. Vi har i uppdraget fokuserat på <hör> därmed låg upptäcksrisk. Vi har haft en dialog med regeringskansliet. och De har håller på att tillsätta en utredning för att titta på sanktionssystemet under miljöbalken. Det är ett problem. Straffsanktionerna är ett problem i det här sammanhanget. för Det handlar om till exempel polisens möjlighet att använda hemliga tvångsmedel. Då måste man ha en viss straffsats för att komma upp i det. Och det vi har sett, jag kanske inte nämnde det men det är mycket organiserad kriminalitet som rör sig i det här. Det, är ju, det jag, det jag beskrev i tillvägagångssätt är ju väldigt organiserat. Det är liksom affärsidéer. Så att Det är organiserad kriminalitet, så det är också problematiskt på det sättet. Därför krävs det ganska mycket underrättelsearbete för att komma till rätta med det här. Och om man, den sån här utredning om straffsanktionerna det skulle ju också sänka, då skulle man ju också komma åt lönsamheten, troligtvis. Men om vi kollar på några av de författningsförslag som vi har tagit fram. Vi tog fram fyra författningsförslag. Jag drar dem lite översiktligt. Krav på avskilt för yrkesmässiga tillståndspliktiga avfallsansporter, inklusive en sanktionsbestämmelse. Ska man köra avfall i Sverige yrkesmässigt måste man ha tillstånd till det. Det söker man hos länsstyrelsen. Men det finns liksom inget krav på att, att det ska finnas skyltar skylta på de här transporterna. Och det är ett litet problem i tillsynssammanhanget. Det är ett sånt krav. Det finns i många andra medlemsstater. Förstärkt tillsyn över nationella avfallstransporter eh, genom delad tillsyn mellan kommunen och fem länsstyrelser. När det gäller, Som jag sa, så har ju länsstyrelserna tillsyn på gränsöverskridande avfallstransporter. När de jobbar med det så stöter de ju på aktörer som, som inte följer eh, de, nationella, de nationella bestämmelserna men de har ingen operativ tillsyn. där. De har inget bemy bemyndigande att gå på den typen av eh, överträdelse då. Och Det är ju inte så lyckat om man står i fält och stoppar. så bör man ju även ha den typen av kompetens eller bemyndigande så att man kan vidta åtgärder. Så Det är ett förslag. Sen och Sen förenkla så åtkomst till uppgifter från Tullverket. Det handlar om att de ska kunna göra utsökningar och bedriva sin operativa tillsyn så att de får högst möjliga verkningsgrad. Sen har vi också ett att underlätta för polismyndigheten, Ekobrottsmyndigheten med flera myndighet, brottsbekämpande myndigheter att hämta ut information från avfallsregistret. Vi har ett register i Sverige där man, som Naturvårdsverket håller där man ska registrera... Om man ska köra farligt avfall inom Sverige så ska man registrera avfallet, eller avfallstransporten i avfallsregistret. Sen har vi ett förslag på ett antal nya regeringsuppdrag. Det är åtta stycken. Eh, och en del handlar om... Ja, jag, jag läser inte upp dem, eh, utan ni kan titta där. Det, det är några tillsynsåtgärder och så där. Eh, sen handlar det om att utreda... Eh, intressant är det den här utreda bakgrundskontroll för verksamheter som hanterar avfall. Det är så att det finns... Det finns en sån paragraf nu, men den är inte tillräcklig, tillräckligt utformad för att vi ska kunna göra en, en, en ändamålsenlig bakgrundskontroll, anser vi. Då. Och därför skulle vi utreda det. Sen har vi också... Ett regeringsuppdrag som handlar om att underlätta informationsutbytet mellan myndigheterna. Vi har ju sett det i det här uppdraget att det, inte, det var utmaningar att, att genomföra uppdraget och dela information mellan oss i, i uppdraget. Och det är ännu svårare när man jobbar, då i själva, när man jobbar operativt. Eh, och det där bör man liksom titta djupare på, hur vi kan göra det på ett bättre sätt. så Vi skulle vilja ha ett sånt regeringsuppdrag. Då. Sen har vi ett, ett, ett regeringsuppdrag till Brottsförebyggande rådet också, eller två stycken. Ett att titta på en utvecklad statistik kopplad till avfallsbrott. Och sen att fördjupa den här lägesbilden som vi har gjort i det här uppdraget. Att gå djupare eh, i, i den. Eh, och så har vi ett om att se över bestämmelserna som jag pratade om. Den här tillstånd och anmälningsplikten för avfallsansporter, Se över de bestämmelserna vill vi också ha ett regeringsuppdrag om. De är, de här går ju till lite olika, går ju till lite olika eh, myndigheter. Vi gör också ett antal myndighetsåtaganden. De, de flesta handlar om att eh, utöka förmågan på respektive myndighet på det här området. Utöka kompetensen eh, när det gäller avfallsbrott. Både bygga upp den mer eh, och, och sen då se hur vi ska eh, jobba vidare med samverkan. Eh, och en av sakerna jag vill lyfta då, det är ju att från Naturvårdsverkets sida så startar vi ett samverkansforum för avfallsbrott där samtliga myndigheter som är med i uppdraget här kommer att delta plus att vi ska bjuda in Ekobrottsmyndigheten och representanter från de kommunala tillsynsmyndigheterna. I det. Sen vill jag också lyfta då ett annat åtagande och det är att vi ska genomföra en tillsynsvägledningskampanj. Och det är egentligen... Åtagandet är, är liksom egentligen... Det är så att vi har tagit fram Ja, vad blir det? I höstas så presenterades den nationella tillsynsstrategin för tillsyn enligt miljöbalken. Och det var alla, alla tillsynsvägledande myndigheter under miljöbalken som eh, vi arbetade fram en, en strategi för hur vi ska eh, ta fram vägledning och jobba med, med tillsynen under miljöbalken. Och det är genom ett, hela miljöbalkens område. Då. Men ett område var tillsynsområde avfall. Och där val, har vi valt en insats som heter illegal avfallshantering. Så Det var redan på gång i, i samband med den här redovisningen och arbetet med det här. Men, så vi kommer att jobba med att ta fram vägledning tillsammans med länsstyrelsen om, om tillsyn mot nationella avfallstransporter och vägledning om tillsyn mot illegal avfallsverksamhet. Det finns alldeles för lite på det området. Det är otroligt utmanande för en enskild tillsynsmyndighet på en kommun att bedriva den här tillsynen, så de måste ha stöd. Vi måste sänka tröskeln för det här. I samband med hela den här kampanjen så ska vi... presentera <laughs> presenterar vägledning under det här året. Sen gör vi en kommunikativ insats där vi ska åka runt i landet och bygga samverkan <laughs> på olika ställen i landet så att kommunerna kan känna sig trygga med att de har kontaktpunkter på polisen, på åklagarmyndigheten och eventuellt andra myndigheter också för att kunna bedriva den här typen av tillsyn. <laughs> Eh, och, när, när det gäller eh, den här kampanjen. Det kommer att pågå under ja, det blir väl en, en tvåårstid. Men vi kommer att fortsätta det här arbetet. Det här är ju ingenting som man löser snabbt, som ni alla vet som jobbar med de här frågorna. Det, tar, det här är en långsiktig plan. Eh, så vi, vi, får väl, vi, vi kommer att jobba vidare med de här frågorna. Eh, I det här samarbetet... Jag vill, ändå lyfta, jag vill lyfta en annan sak. Sådär. När vi ska göra den här vägledningsinsatsen så måste man ju alltid försöka avgränsa sig. men det är alltid svårt. Man vill göra allt, egentligen, men det finns massa saker som man vill lyfta in. här. Och jag, en, en sak som, som vi har sett är ju... Så här, diskutera hur man inom kommunen kan arbeta förebyggande mot avfallsbrott. Det, det här blir lite en annan... Eh, vinklingarna mycket har ju varit här mot gängkriminalitet och ja, lite såna delar under, under den här konferensen som jag har sett. Och så där. Och, jag ser väl ett perspektiv i miljöbrottssammanhanget. Jag pratar ju väldigt mycket om avfallsbrott, här, men allting är ändå... Det är en delmängd av miljöbrottet så att säga, och tillsynssystemet är ju detsamma ändå. Eh, och när vi har tänkt på det här så är det en del som man kan jobba med. Det är att utveckla samverkan mellan kommunens näringslivsbejakande och näringslivsutvecklande delar eh, och den här tillsynsmyndigheten inom kommunen, eh, miljökontoret. Då rörande information om risker med av, lagring av avfall. Att man har information till fastighetsägare. för det är så att Fastighetsägare blir kontaktade av de här illegala aktörerna och så frågas det. Kan, ni, kan du ta emot det här avfallet? Du får så här mycket pengar för det. Liksom. och Då tycker man att det är en lättförtjänta pengar, men det kan bli dyrt i längden. Och det andra handlar ju om att fortsätta inventera områden där det här skulle kunna vara med mer risk, eh, riskområden för lagring av avfall. Liksom. Eh, och sen då generell information till medborgarna också om att hålla eh, håll öga på det här. Va, vad ska man titta efter? Hur hanteras avfall? Ser man stora mängder avfallstransporter gå på ett visst ställe och man, man håller på att dumpa saker, så kontakta din lokala miljö, ditt lokala miljökontor. Ja. Du? du känner nu att nu måste du... Ja, absolut, jag är färdig. Bra. Så att det... tack. Eh, och jag har... En applåd. Eller, <hör> färdig är jag aldrig, kan jag säga. Nej. Men, men eh, jag Exakt. lyckades på 20 minuter i alla fall. Jag hade kunnat stå och prata mycket längre om alla de här. Det men... är eh, bra att vi har begränsningar, tror jag. Jag mm. mm. hoppas att din hals ändå klarar några frågor. Naturvårdsverket ska ju ta fram två vägledningar om tillsyn för kommunerna. Kan du berätta lite om dem? Ja, nej, men... Alltså, det, som, jag, som jag beskrev så är det ju väldigt svåra, eh, sätt, svåra saker att bedriva tillsyn. Problemet på tillsynsmyndigheterna generellt under miljöbalken för miljöfarlig eh, verksamhet och så där, är att tillsynen bedrivs mot de verksamheter som är i kontakt med tillsynsmyndigheten. Vilket gör ju att det blir en snedvinkling. Man gör inte den här uppsökande tillsynen. Man söker inte efter dem som begå brotten, eller de som... Egentligen, man ska väl inte säga begå brotten men som inte följer bestämmelserna i miljöbalken. Liksom. Så de som där man skulle kanske få högst verkningsgrad. Den typen av tillsyn är svår att få till, för man har en serviceskyldighet också. När en verksamhet kontaktar dig på kommunen, då måste du också svara. Liksom. Så <här> hjälpa till med hur man kan... Eh, bedriva den här typen av uppsökande tillsyn eh, hjälpa till med hur man kan göra myndighetsgemensamma kampanjer tillsynskampanjer, eh, hjälpa till med hur man hur, hur går man till väga för att stoppa en verksamhet för, för ge förbud om verksamhet, för det är något som nästan aldrig händer inom det här området. Så, så bidra med såna bitar. Och sen också samverkansbitarna. och Konkret, hur kommer de här Ja, att användas? Vägledningar då? Eh, alltså, de kommer ju att läsas, naturligtvis. Och jag anser att när man jobbar som tillsynsmyndighet så jobbar man med tillsynsplanering. och Då lägger man ju upp en tillsynsplan. och Då är det ju i det sammanhanget och då, då tittar man på den typen av vägledning. Så, den är inte framme än och det är inte klart Vi ska ju arbeta fram den. Men där menar jag på att den ska vara ett stöd redan där. Sen ska den också finnas med som någon någon form av checklista, tänker jag med vid den här typen av tillsyn. Och man ska också ha med sig... Eh, man måste ha en säkerhetskultur på myndigheten. Det här är eh, aktörer som aldrig drar sig för att hota. Eh, då måste man också veta hur man ska agera inom myndigheten när en inspektör blir hotad. Eh, och så ska inspektören känna stöd då, och ha kontaktpunkter till polis och åklagarmyndighet. Och nu har jag ett par publikfrågor. Hur kan man göra lokala kartläggningar av avfallsbrott utan kriminalstatistiken och vilka kan bidra? Av... Förlåt. Hur kan man göra kartläggningar av avfallsbrott inom sin kommun? utan kriminalstatistiken? Alltså det, när det gäller avfallsbrotten så är de överhuvudtaget väldigt svåra. Du måste ju ta hjälp av medborgarna. Du måste mm. ha den typen av. Du får göra en geografisk analys först och främst. För du vet ju, alltså, Den som jobbar med avfall eller den som har en illegal avsikt med avfallet den kommer att hitta platser som inte syns. Den kommer hitta, och, och, då måste man göra en geografisk analys för att se. så. Här. Jag tror inte att man kommer kunna säga så här Eh, säga, alltså göra någon slags inventering och hitta alla avfallsbrott. Utan tillsynen är, ju en, det är ett förebyggande verktyg. så att säga Utan Tillsynen ska ju ut och göra den här typen av eh, sökningar då, med hjälp av de medborgare som, som finns i kommunen. Mm. Så att, och där också, koppla ihop det med näringslivet. Du har ju seriösa aktörer på affärsområdet. De kommer att ha jättemycket uppgifter som du kan ta del av. Mm. Så att, ja, ja. Ytterligare en publikfråga. Hur tjänar man pengar på att föra ut sopor till utlandet? Jag tror inte det är för att vederbörande ska nu... Jag vill göra inte avslöja det. Det är rätt skrämmande. De här kriminella aktörerna de säljer ju affärsidéer mellan sig. Man vill ju ogärna prata om egentligen det som jag hade här, där modus operandi och så där. Så vill man ju nästan inte säga högt. Men jag menar, det, är ju, det är ju alltid så. Det är en kostnad förknippad med en avfallshantering. Och beroende, är den kostnaden väldigt hög så att du kan skeppa... Om, om, att ta hand om massa kylskåp till exempel är, kan vara ganska dyrt. Då. Eller nu finns ju där, I det sammanhanget så finns det ett producentansvar. Men i många fall är det, ju att, no, det är förknippat med en kostnad som att ta hand om det inom eh, landet. Om du då kan skicka det till ett tredje land där, där, man, eh, där man liksom bara tar hand om det och, och eh, avyttrar det på olika om, sätt så, så då, då då har du helt plötsligt en... och Lite grann som jag beskrev också. Du, du säljer in en tjänst att jag kan ta hand om ditt avfall men sen så bekostar du inte den återvinning som krävs eller den deponeringsavgift och de, de bitarna eh, utan du bara lägger det någonstans och så tar du hem pengarna. Mm. Så det, är ju, det är ju det som är principen egentligen. Ja. Länsstyrelserna avser att skapa ett nätverk som bland annat ska arbeta med en samordnad så kallad taskforce med berörda myndigheter. Vad kommer det här att innebära? Syftar ni till den som vi pratade om nu? Vi har ju... Alltså, eh, miljöbrottssamverkan finns på, den funktionen finns på varje länsstyrelse runt om i landet. Den är lite olika utbyggd på ut, olika länsstyrelser. Så vissa har en rätt bra samverkan, men vissa har utmaningar. och också och där. Och vi, det vi vill göra med den här insatsen, det är att vi ska, när jag pratar om den här kampanjen det är att vi ska åka runt och hjälpa till med att bygga upp den här eh, bidra till att, att öka den här samverkan och den funktionen. Men den där, jag förstår inte riktigt, men du har inte, har inte svar på den. Nej, jag bara står här och jag, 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 jag har varit här tidigare och lyssnat. Men... En, en sista, sista undan, fråga, sen så ska du få vara tyst tror jag med tanke på, på din ja, halsböj. Kan lokala aktörer få stöd direkt? Stöd direkt? Ja. Eh, lokala aktörer får stöd direkt. Nu, alltså, i, alltså, ja, alltså Lokala aktörer kan alltid... Tills, alltså, så här är det ju. Att en tillsynsmyndighet, den kommunala tillsynsmyndigheten för miljöbalken på miljökontoret, den är skyldig att bedriva tillsyn och den ska också agera på klagomål och liknande. Mm. Så om en lokal aktör ser oegentligheter och kontaktar miljökontoret så ska de agera på det. Sen, och, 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 först ska de ju då... Är det ett befogat klagomål? Eh, är det befogat så ska man ju vidta åtgärder. och så, Sen får man ju se då vad de åtgärderna är. Och är, är är det ett brott som begås så är man ju skyldig som tillsynsperson att åtalsanmäla det. Det är liksom en mm. misstänkt miljöbrott, åtalsanmäl. Mm. Men sen bedriver man tillsynsärendet vidare ändå. Viktiga frågor och mycket som återstår att göra. får man väl säga. Ja. Henrik Sandström, Naturvårdsverket. Stort tack för att du kom hit. Tack, tack. Tack.